Hej! Nu ska jag visa er hur man gör en superfräsch och lite syrlig coleslaw med ananas som piggar upp de allra flesta rätter. Till det behöver du spetskål, salladslök, bladpersilja, majonnäs, srirachasås, ananas. Strimla spetskålen fint. Lägg kålen i en skål och krama den så den blir mjukare. För då får du även en krämigare coleslaw. Strimla salladslök fint och tillsätt i skålen. Finhacka bladpersiljan och ha även ner den i skålen. Tillsätt majonnäs, ananas och srirachasås. Krydda med flingsalt och blanda runt ordentligt. Den här coleslawn passar perfekt till grilla, till fisk eller varför inte på en burgare. Coleslawn håller ju upp till en vecka i kylskåpet. Så där enkelt gör jag min bästa coleslaw. Lycka till!